Har pratat med alldeles trött i halsen. Ska vi ta lite musik, lite underhållning? Vi ska ha lite underhållning och det blir faktiskt lite av världspremiär. För det är första gången som våra solister då, Jenny och Gunilla och Tove och Magnus, möter ABBA-orkestern. Så att det är bingolotto-rekalen, det är replokal nu för oss. Okej. Okay. Ja. Och så här låter det för första gången inför premiären den 28 mars. The Original ABBA Orchestra! Klabbe, klabbe, klabbe. Ja, jag är här. Allvarligt talat.
Var det där första repetitionen, menar du? Den allra, allra första repetitionen. De har inte träffats och tjuvrepat alls? Nej, ingenting. Det var första dagen idag. Så vi får liksom ta fram filen och ta bort lite ringrost. Men vad är det för liten scen ni har? Ringrost? Våran är mycket större. Det här fanns ingen ringrost alls. Om det här var första repet, då kan man bara tänka hur premiären kommer att bli sen. Man kan bara tänka hur nästa låt kommer att bli. Ja. Och ingen rök har ni heller ju här. Men det är ju, ni sa att det var genrep. Ja, det är genrep. Ja, det är replokal.